Håller sig emellan där och bollen fastnar på honom, men AFC håller sig kvar här nu ändå. Ja, kan bli läge här kanske för gästerna. Spelar in i mitten och där har vi 1-0. Och det är Omeje som är sist på bollen och Athletic egentligen det första som de skapar. Så gör de också mål på. Ja, han gav sig inte här. Och i andra vågen så spelas den här bollen in och han kämpar in den där. Chidi Omeje gör sitt sjätte mål den här säsongen. Och ja, 1-0 för Athletic. Intressant. Delic får ytterligare ett omslut med sig så att säga. Eller ett omslut som inte blir av mot honom. Och då passar Chidi Omeje på att göra 2-0. I den 74:e minuten. Och Athletic är på väg här nu mot 3 poäng. Ja, det vore ju en ordentlig taktisk triumf för gästerna här. Som har varit kliniska de få gånger som de har fått målchanser. Och är så här. Delic med passningen. Och det snabba, välpasserade skottet av Chidi Omeje. Ja, jätteläge här för Chidi Omeje att göra sitt tredje mål i matchen. I den 90:e minuten och Chidi Omeje har gjort ett äkta hattrick här i den andra halvleken. Och vilken match de står för. Athletic också frustrerande det har varit för Ljungskile när de har haft i stort sett allt av bollinnehavet. Men de har satt inte sina chanser i den första halvleken och det straffar sig sen. I synnerhet när AFC varit så oerhört effektivt.